Välkomna till Vasateatern i Stockholm. Jag heter Thomas Andersson Vi. Under 4 kvällar har jag bjudit in några av landets främsta artister för att både spela och prata med dem. Ikväll är Lars Winnerbäck här. Han har inte gjort sig känd för att vara direkt pratglad på scen, men ikväll ska vi ändå snudda vid en del ämnen. Vi ska prata om hans blyghet, om att vara pappa och om hur det kan vara att dejta en hipster. Varmt välkomna. Mina damer och herrar, och allt däremellan, välkomna Lars Winnerbäck! Jag har ett distinkt minne om när jag såg dig första gången. Det var en pressbild för Singen Tvivel. Mm-hmm. När kan det här ha varit? 98-99? Ja, jag tror skivan kom 99. Det kan ha varit 98 till och med. Ja. Och du hade som en, du hade ett långt, blekt ansikte och en slags lång, röd icke-frisyr. Det var en folkhögskole-aura kring dig. Ja. Och jag tänkte, det här kommer ju aldrig funka.
Och så började den där låten att klättra på trackslistan. Och du sålde ut Münchenbryggeriet och jag fick vara förband. Ja. Yeah. Det var... Var det så här gick? Den. Du är fri och tar allt du för givet. Du kan skratta åt livet. Du lever för stunden, precis som jag. Det är nudlar och lånade pengar. Du har grå efterslängar, men lyckan i grunden, precis som jag. Vi är som personifierade 90-tal i ett virvar av chanser och val. Ont om rutiner, gott om dåliga vanor, gott om kitschiga planer. Jag lever för kicken, precis som du. Jag blir oinspirerad och ledsen av kraven och stressen. För jag har frihet i blicken, precis som du. Och här står livet i farstun så nära inpå. Men det är något som gnager ändå. Här är kallas tvivel, det där som stör. Det kallas för en klump i magen och ett konstigt humör. Och jag ser hur du tänker på något, hur du längtar dig bort som en fågel i bur. En obehaglig distans, en konstig känsla någonstans. Det känns tomt, eller hur? Eller hur? När du skriver om Linköping så har jag tänkt på det att du, om man jämför med hur till exempel Plura skriver om Norrköping eller hur Håkan Hellström skriver om Göteborg, där de liksom målar upp fresker och gör liksom städerna kanske liksom större än vad de egentligen är, så gör du nästan tvärtom i Linköping. Det är inga fresker direkt, det är mer som en mobilbild utan filter. Alltså jag gissar, jag har ju lyssnat på samma musik som troligtvis Håkan och Plura ganska mycket om. Med, alltså när man tänker på den amerikanska sättet att skriva om och ge sig iväg och liksom åka bil och liksom armen utanför och sådär. Alltså att man ska ge sig iväg. Alltså jag vet inte. Jag har stora drömmar och sådär. Jag har ju det också. Jag såg väl kanske kontrasterna snarare i det. Med de stora drömmarna och den liksom... Staden som liksom... Alltså man inte riktigt fick någon hjälp av. Drömmässigt. Precis, som man... Linköping kanske inte inbjuder till såna här bultande romantiska skildringar. Det är ganska så här, det är ganska välordnat och småtrevligt. Ja. Så det, dels kanske du har med Linköping, men jag tänker också att du har, att jag vet inte vad som är hönan och ägget, men jag känner också att jag har ju träffat dig många gånger, men jag har aldrig hört dig överdriva eller skryta eller blåsa upp någonting, utan du är snarare alltid lite understated. Fy fan vad tråkigt. Ja. Men du har skrivit väldigt fint om att komma någonstans ifrån och om hur det förflutna fortsätter att påverka en. Mm. Och vi ska spela en av de finaste uppväxt- eller hemstadsskildringarna som du har skrivit, tycker jag. Jag har ju typ valt låtarna till ikväll här. Lasse, han, ja. Kör! All right. Det finns en tätort på en slätt. Ett kyrktorn sträcker sig mot himlen. Som en tiggarhand ur slummen. Du ser det från den stora vägen. Om du reser dit i vår,
säga att jag gärna kommer åter, ifall allting är förlåtet. Att man blir klokare med åren. Om jag kommer dit igen, har du en plats där jag kan vila? Ett rum där jag kan känna att jag är någonstans ifrån. Ett fönster vi kan sitta vid och blicka ut mot hon. Hälsa skönheten i norr. Säg till Viola att hon lyser, att hon var vackrare än sången, och att jag önskar att jag skrev den. Och fråga krigarna i väst var de gömde sina byten, och se om någon av dem kom undan. De kanske lever av den. Ja, om jag kommer dit igen, har du en plats där jag kan vila? Ett rum där jag kan känna att jag är någonstans ifrån. Ett fönster vi kan sitta vid och blicka ut mot hon. Med balkong där järnvägsbommen ringer under den varma svarta plåten. Har jag lämnat några drömmar och ändå lämnar jag allt. Man kunde låta tiden vara. Det känns som andra sidan jorden. Vi kanske hade alla svaren. Har jag kämpat med en dröm? Jag vill inga brustna hjärtan, inga slitningar i blodet. Jag vill hitta sönder marken. Och om jag kommer dit igen, har du en plats där jag kan vila? Ett rum där jag kan känna att jag är någonstans ifrån. Ett fönster jag kan sitta vid och blicka ut mot hon. Vi ska åka från en slätt i Östergötland upp till Hälsingland. Innan vi gick på här ikväll så berättade Lasse att han sjunger alltid 1000 dagar härifrån av Perssons pack innan han kliver på scen. Så det gjorde han. Han sjöng den för mig i logen. Det här var en kväll 2007. Jag gjorde ett gig på Öjeberget i Järvsö, Hälsingland, tillsammans med Perssons pack och deras frontfigur Per Persson, våran vän. Och under hans paradnummer 1000 dagar härifrån så fick jag en ingivelse att jag skulle skriva en låt till honom som heter Hälsingland. Och det gjorde jag, och när hans gig var klart så överlämnade jag låten.
och till honom, och sen ringde jag 2 veckor senare och tog tillbaks den. Den går så här. Hälsingland, farsans land, det kväll jag tar min pojkes hand och går den lilla stigen ner mot tjärnen. Åken badar som i guld och bergen skriver av min skuld. De säger, sjung din sång igen så ska vi svara. Hälsingland, morsans land, världen är någon annanstans. Jag vart där ute men alltid vänt tillbaka till markens doft av evighet, till dum och simpel långsinthet och spåren genom skogen till mitt hjärta. Och här så ska jag spotta ut den sista. Det är lördag kväll på bygdegård och jag går fram till den där mikrofon och sjunger. Du är inte ensam om att bära denna längtan, och jag hör bergen svara där från andra sidan sjön. Och jag minns varför jag är här. Det är som att vakna ur en sömn. Hälsingland, mitt eget land, det var jag tappar min första tand, och här så ska jag spotta ut den sista. Det är lördag kväll på bygdegård. Per Persson går fram till mikrofon och sjunger. Du är inte ensam om att bära denna längtan. Sen tvivel och den där spelningen på Münchenbryggeriet när jag träffade dig första gången, så har det bara gått uppåt, uppåt. Kunde du föreställa dig det, att du skulle liksom spela på arenor en dag? Nej. Nej, verkligen inte. Jag trodde nog att det pikade då, och jag trodde att det pikade tidigare också. Jag har alltid trott att det liksom...
alltså egentligen är det ingen stor skillnad heller. Alltså man spelar så mycket man kan och så kommer det mycket folk ibland och så gör inte det. Så säger bara en arenaartist. Men vad tycker du har varit roligast under de här åren? Jag tror att roligast är, tycker jag, är att liksom ha jobbet på något sätt. Alltså att spela, att skriva, att det är liksom variationen och att lära sig trivas med det. Du har inte gjort någon hemlighet av att du har haft lite jobbigt med att skriva låtar de senaste åren och sådär, att det har varit liksom motstånd. Hur tänker du kring det där med förnyelse? Liksom? Ja, alltså egentligen så tänker jag bara att det kan få ta lite tid då. Det gick ju rätt fort i början. Många skivor och jag tycker att jag blir bättre egentligen med åren. Men jag håller verkligen med. Jag tycker egentligen inte att det är svårt att hitta liksom saker att skriva om. Det finns hela tiden, men och egentligen inget problem med inspirationen heller. Jag vet inte riktigt vart problemet ligger, men det är någonstans på vägen som det liksom, det kanske är disciplin då till slut. Jag tänker liksom att en slags artistens akilleshäl är det här att man vill förnya sig samtidigt som man vill vara trogen sin natur. Och hur får man ihop det där? Ja. Det är marigt. Ja, man får väl tänka så lite som möjligt på sin natur. Tror jag. Det låter klokt. Ja, det låter klokt. Men vad har varit svårast då under de här åren? Utifrån så ser det ju bara ut som en slags accelererande framgångssaga. Vad har varit svårast för dig personligen? Gör det. Ja, jag tror att det svåraste har varit att nej, men svårt att tackla det. Jag har väl varit ganska blyg och jag har inte tyckt att det är så lätt alltid. Jag tycker det är roligt att vara ute och spela, men plötsligt så var det liksom, det kändes som att vi var uppe på scener som jag egentligen inte axlar alls. Men utan det var bara mycket folk. Det var liksom inte så att jag har blivit en arenaartist egentligen, utan det har kommit mycket publik bara. Ja, men det är ju så. Men så tror jag att jag är lugnare med det nu. Nu liksom, jag gör det jag gör. Så får det räcka. Jag gjorde en liten önskelista med låtar och en av de första som jag skrev upp är Min älskling har ett hjärta av snö. Vill du köra? Absolut. Min älskling har ett hjärta av snö, så skört och vass som skaren, och det smälter lika lätt som isen i drinken i glaset som hon lämnat i baren. Vintern är hård över sjön och ljuset varar bara några timmar. Jag ser ut över den vita snön där månen och stjärnorna glimmar. Och hennes gröna ögon gör mig matt. Hon säger ta aldrig någonting för givet. Och vi pratar om vart vi ska just i natt, men jag antar att vi menar hela livet. Av snö som lysnum yr när det blåser, som ett täcke som far och sliter och rycker och vrider mig i nevroser. Om våren då talar hon om höst och ser månen som väntar bakom skogen, men sen pratar hon med annan röst om att alltid vara konsten trogen. Och i natt vill hon falla fritt. Ja, vi tar en runda till och jag bjuder.
Min älskling har ett hjärta snö så vitt som renaste, lenaste puder. Och nu vill hon falla fritt. Lasse Winnerbäck. Du tänker så. Jag köpte en bil. Nu ska jag åka ut till havet. Så ska jag se vad som händer vid vågorna och vinden. Jag köpte en bil. Svart som korpen på Athena. Jag ser vidsträckta fält. Himmelblå. Någonting har lossnat kring handled och vrist. Jag hör en sång från förr med en ny artist. Och det är så långt, långt nu till 2007. Och det blir längre för varje dag. Gamla spegeln i helgen. Och där står du och jag. Och jag har köpt en bil. Jag ser skogar och äng. Och jag vet vad min bok aldrig ska handla om igen. Jag har skurat golvet. Och jag har mina stunder. Jag ska riva ner tapeten. Och se vad som finns under. Jag har aldrig dansat tango. Det kan vara någonting för mig. I alla fall den finska varianten. I alla fall med dig. Sen att du kommer hit, när du har tid och lust, så åker vi bort från allt det här. Mot hotellen och historien längs vägen. Jag kan berätta sen, för vi var där. Vi var där i musiken och teatern, i festen och fabriken, i ångesten och lusten. Jag blev kvar i musiken. Det var helt enkelt min stil. Och för några av sångerna jag köpte en bil. Det slog mig att så här mycket har du aldrig pratat på en scen.
sant. Du har varit sparsam med mellansnack i din karriär. Ja, alltså det är inget uttänkt så, utan det är som du märker, det är som det är liksom. Men du har en väldigt vacker röst, en djup sensuell sagoberättarröst. Nej, nu vågar jag inte prata alls, men det ska vi se. Läser du sagor för din son? Ja, han brukar säga att jag pratar väldigt konstigt när jag är i radio och tv, just för att jag pratar så mörkt, tror jag. Men jag tror att det är liksom för att jag lugnar mig själv på något sätt. Precis, man lugnar ju ner kroppen om man lägger ner rösten. Jag försöker liksom rösten. Intala mig att allt är väldigt, väldigt lugnt. Det är lite mäktigt också att prata med den där låga rösten. Det är liksom... Ja, fast det känns lite sökt om det är så att jag håller på att göra det igen. Men, Han har ju sett igenom det här. Alltså. Ja. Definitivt. Ja. Mm. Men jag läser för honom. Ja. Du läser för honom? Ibland. Mm. Jag läser inte så bra, men jag försöker. Är du också dålig på att läsa? Ja. Mm. Jag tar så lång tid på mig. Men du kanske är noggrann? Mm. Det kan vara det. Hur din pojke är 12 år nu. Mm. Minns du liksom hur du förändrades av att få barn som person? Jag tycker det är svårt att prata om, för att det är så liksom... Jag har hört det så många gånger. Folk, alltså, men det är klart att man gör det. Det gör man ju. Förändras perspektiven, liksom förändras lite från en själv till... liksom förs vidare på något sätt. Jag är inte så rädd om mig själv. Jo, det är väl kanske mer rädd om mig själv också. Positivt liksom, mindre självupptagen. Ja. Ska jag börja? Jag får nog hålla allt tillbaks. Det finns ingenting som räcker. Hjärtat kom aldrig till tals. I ett block som bara läcker. Men ändå, du min vän i livet. Se hur kvällen brinner upp. En enda sak är givet. Vi är två hjärtan i samma kropp. Titta hem från alla hav och alla länder. Men ändå, du min vän i livet. Ser sommaren bli höst. En enda sak är givet. Du bär min luft i ditt bröst.
Det är några så fina rader i den här låten vi ska sjunga. Nu ska jag se om jag kan citera dig rätt. Du skriver så långa texter. Ja. Jag flyger över ett land som gjort mig lite tjurig och tyst. Fast jag har 1000 melodier i hjärtat. Är de flesta stiffa och enkla. Och låter som granit och morän. Där de vackra orden står mot ord. Där snålheten trängs med toleransen. Mm. En fin bild av Sverige. Nej. 2016. Där snålheten trängs med toleransen. Och det är så fint att du på något sätt inkluderar dig själv i det. I den där svenska ambivalensen. Mm. Vad ska vi vara? Mm. Ska vi vara snåla eller toleranta? Ja. Känns som att du skrev den här låten på ett flygplan. Ja, jag har gjort det, absolut. Jag tycker att det liksom då blir så påtagligt också att det är mest skog. Alltså. Och det är liksom, man ser inte de där gränserna. Det blir så absurt att vi liksom har gränser när man bara ser ovanifrån så där, vad det faktiskt är. Vi liksom är så rädda om. Mm. Jag flyger över ett land. Det mesta är skog och byggvaruhus och miljonprogram. Där jag fick min första kyss. Där jag förlorade mitt första hjärta. Det mesta är granit och morän. Där jag fick mina första betyg. Och ett deltidsjobb på ett kontor. Och skivor från ett fjärran Amerika. Jag flyger över ett land som varit nästan hela min värld. Där allt är så fantastiskt enkelt. Där allt är så oändligt svårt. Långa tider är det gömt från solen. Krona för krona till toppen. Som några vill ha för sig själva. Fast det mesta är tallar och gran. Som några vill ha för sig själva. Och jag minns en sommar. Och den första smaken av öl i en park. Det mesta var dagar som gick. Men så några korta sekunder som förändrade allt. Jag flyger över ett land. Med gevirstraminer i plast. Och jag tänker på de sista ljuva åren. Jag tänker på hur ljuva de har varit. Det mesta är granit och morän. Och jag minns när jag tog fel beslut. Och jag hävdade något som inte ens var sant. Och jag försökte att svälja bort en klump. Och alla var dumma i huvudet. Jag flyger över ett land som gjort mig lite tjurig och tyst. Fast jag 1000 melodier i hjärtat. Och de flesta är stiffa och enkla. Och de låter som granit och morän. Där de vackra orden står mot ord. Och där snålheten trängs med toleransen. Där planeringen är själva målet. Där förlorar jag mitt första hjärta. Och jag minns en sommar. För länge sedan, långt innan jag flög någonstans. Ingen vet att det var jag. Men vrålet hördes flera mil över nejderna den natten.
Vi ska ta in en person nu som har varit viktig både för mig och Lasse. Hon var med och sjöng på, har varit med och sjungit på många av våra skivor. Och vi älskar henne, både som musiker och som människa. Ge en varm applåd till Sara Isaksson. Slå dig ner, Sara. Ja, kul att du är här. Ja, jättefint att få vara med. Prata i micken. Vad var det jag sa? Jo, tack. Det är jättefint att vara här. Jag tror att många förknippar ert samarbete med låten Elegi. Mm. Eller jag gör det. Ja, jag menar. Kan du berätta om när du skrev Elegi? Ja, jag satt hemma och så skrev jag den. Ja, alltså jag har den är lite på gränsen till det privata liksom, men den är ja, det var en lite jobbig tid då. Oj. Det här klipper vi bort. Ja. Det är inte säkert. Det är väldigt låtarna jag klickar. Fair enough. Du ser andra halvan av solen när den sjunker i väst. Jag sitter ensam här och undrar var vi hamnar härnäst. Med dig på andra sidan jorden får jag tid till ingenting. Medan natten fäller blå kalla skuggor här omkring. Vi skulle klara vad som helst. Vi skulle aldrig säga nej. Vad du anförtror åt mig ska jag anförtro åt dig. Det är en storm på väg i natt, ransaker och bekänn. Guds son ska komma ner stigen från himmelen igen. Du ska stå naken framför sanningen och jordens alla kvar. Han ska pröva din styrka, han ska testa din moral. Vi står tysta framför skälet där sommaren tar slut. Som tonårsbarn på hemväg efter gårdagens debut. Nu skulle inget bli som förr, vi var i en annan division. Vi kunde höra höstens mörka vattenbrusa under bron. Vi skulle klara vad som helst. Vi skulle aldrig säga nej. Vad du anförtror åt mig ska jag anförtro åt dig. Alldeles nyss fick jag lyssna till ett skratt. Och du berättade att du saknar mig i natt. Det gör jag med. Det är så tyst nere från gatan som det aldrig annars är. Det är som att natten här har sett allting och stilla sjunger med. Mm.
för alla sorgen den här hösten handlar om. För en mor som sjuknar in och för ett barn som aldrig kom. För skuggan över gården där aldrig solen lyste in. För en ork som inte fanns, du saknar min, jag saknar din. För en tystnad mellan väggarna som skar genom cement. Två ögonpar i tomhet från september till advent. Och för en man som gick till jobbet som om inget hade hänt. Och en kvinna som sa allting är förstört, allt är bränt. För alla vägar som vi inte vandrat än. För en tid som bara går och aldrig kommer igen. Vi skulle klara vad som helst, vi skulle aldrig säga nej. Vad du anförtror åt mig ska jag anförtro åt dig. Kul att ni är här. Mår ni bra? Ja! Skulle ni svara? Exakt. Jag skulle aldrig våga fråga. Nu ska vi spela en låt om att dejta en hipster. Ja, faktiskt. Visst är det så? Ja, det skulle man kunna säga. Det handlar om dåligt självförtroende kan man säga. Och om ja, en ängslighet liksom. I Stockholm. Mm. Berätta om hur den kom till. Här kommer du inte undan. Jag förstår att du frågar eftersom jag är så bra på att berätta. Nej, men jag hade nog funderat en del över det då. Alltså att tänka att man inte riktigt duger som man är. Det är ju liksom lite klyscha, men det är ju... Det är ju fan svårt alltså. Och så tror jag att det är... Ja, det är, alltså jag tänker att alla bara går och liksom jämför sig med varann. Och det är väl lite vad låten handlar om. Så det är lite rop på hjälp också. Till Gud. Mm. Den heter Hosianna. Mm. Så långt från Stureplan till Södermalm. Med slott och några gamla hus och nästan 1000 år. Gick vi där du och jag för att närma oss varann. Eller gick vi där för att lämna gamla hjulspår. Jag tänkte säga jag har aldrig träffat någon som är som du. Jag sa att jag ska hem och att vägen tar slut här. Jag skriver inga dikter till dig, så gör man inte nu. Jag går runt i mina högar och jag hittar inte ut här. Det var som att du öppnade ett fönster till en krets där jag inte kom in. Kanske om jag var vacker, kanske om jag var din. Vad gör vi nu? Varför sa du ingenting? Varför lät du mig gå vilse? Jag är så trött på Stockholm. Alla lever samma liv. Har våra hjärtan slumrat till i den här heliga tysta kyrkan hos er. Hosianna.
Du ser in i mina ögon och du ser att jag ljuger. Jag trivs inte här, jag hinner inte tänka klart. Stoppa mig, snälla stoppa mig när jag duger. Och fråga aldrig vad jag tänker, det förstår du snart. Ska du på fest ikväll? Jag ska på fest ikväll. Några väntar på mig som jag väntar på dig. Här över slussens ljus hänger månen som en bagatell. Jag vill att du ska se mig, jag vill att du ser mig. Det mörknar i horisonten, luften sjunker någon grad. Du knäpper kappan till halsen här i städernas stad. Vad gör vi nu? Varför sa du ingenting? Varför lät du mig gå vilse? Jag är så trött på Stockholm, alla lever samma liv. Har våra hjärtan slumrat till i den här heliga tysta kyrkan hos Hosianna. Hosianna. Du för och jag följer lätt som en holländsk vind. Jag har pågått så länge, känns som alltid. Allt det här är bara dröm, det betyder ingenting. Jag har väl annat att göra på min så kallade fritid. Tiden har hunnit i fatt nu och ett oväder rullar in. Jag står här och väntar. Vad gör vi nu? Varför sa du ingenting? Varför lät du mig gå vilse? Är så trött på Stockholm, alla lever samma liv. Har våra hjärtan slumrat till i den här heliga tysta kyrkan. Framförallt skulle jag vilja säga att vi behöver lite hjälp av er med att sjunga refrängmelodin. Det var nämligen så här att en gång för länge sedan när sjömännen gick i land om vintrarna så försörjde sig många av dem som tändsticksförsäljare. Så när man började snåla och tände sin cigg på ljuset så sa man, nu dör en sjöman. På ett gammalt piano brinner ett ljus. Vi ligger och tittar på snön som faller så stilla långt bort i stan. Och det känns som om någon hört min bön. I jeansen på golvet finns en sned cigarett.
Hon säger, ger du mig den? Och hon går genom rummet till det ljus som hon tänt. Och nu dör en sjöman igen. La la la. Jag måste ha somnat, för nu är det mörkt. Vi hör köstålet till några brunn. Det är tre dagar till jul och ett skitår är slut. Och huden kring hjärtat är tom. Men jag ska ingenstans, ingen vet vart jag är. Allt det andra får vänta till sen. Och hon kysser min axel, och hon kysser min mun. Och nu dör en sjöman igen. Hon kysser min mun. Och nu dör en sjöman igen. Tack för ikväll. Thomas Andersson.